Per Berg Thomsen var först i mål med Rocky Bore i lopp 5, men fick inte behålla segern. Nej, tyvärr fick vi det lämnat protest mot min körning ungefär 500 kvar mot den ekipage, Jens Lausen, och eftersom han inte kom i mål så ansåg han sig lite skyldig på sin segerchans. Hur upplevde du situationen 500 kvar? Visst, jag kan hålla med om att jag gick med sent och ja, följer man regelboken så finns det utrymme för att diskvalificera ekipage i sådana här skeden. Hade du reagerat lite på samma sätt om du hade varit tvåa i mål och Jens Lausen hade gjort sig mot dig? Det kan jag inte svara på. Det här är situationer som egentligen inte är helt ovanliga, men vi har ju sett en attitydförändring från måldomarnas sida den senaste tiden, bland annat fallet på Halmstad här, och det kanske är bättre att det blir schysstare körning i loppen, för att bara det är lika för alla så tror jag nog att det känner vi alla mest på. Så du tror inte det har blivit diskning för typ ett halvt sedan? Det vågar jag inte uttala mig om, men jag har ju själv blivit utsatt för liknande, vad kan vi kalla det för, störningar, spårkorrigeringar, och då det inte har renderat i varken resultatförändring eller måldomarnas. Var du nöjd med hur Rocky Bore kändes i övrigt? Jättenöjd.